och välkommen till Felix recenserar, och det blir dags för avsnitt 4 av Jakten på tidskristallen. Ungarna ska nu träna inför sina portalresor. Varför fick vi ingen frukost? Finns det frukost i universums mittpunkt, tror du? Ja, det kan ju vara praktiskt att ha med sig om man ska överleva där. Eller går det verkligen inte att ta med sig frukost dit? Så fort man går igenom portalen med någonting som kan klassas som mat, så bara pulveriseras det. Nej, just det. Max har dock tryckt ner en massa lussebullar och pepparkakor i sin julkofta. Hur han får tag i dem är dock jävligt oklart. Har han tagit med sig dem hemifrån, eller har han bakat dem på skolan? För om han tagit med dem hemifrån så måste det betyda att han alltid har en färdig sats med kakor redo att ta med i en nödsituation. Och om han bakat dem här, hur fan har han fått tag på alla ingredienser? En ugn, pepparkaksformar, alltså detta är ju fan århundradets mysterium. Efter klaffelet i avsnitt 1 då alltså. Styrgard beslagtar alla kakorna i en riktigt knasig scen. Många har det egentligen. Men du har ju snö i byxorna också. Ja, jag ville känna mig lite mer som hemma. Välkomna till den värsta dagen i era liv. Menar hon för oss tittare eller karaktärerna nu? De börjar med att ta fram sina uniformer ur ett skåp. Lite väl episk musik att ha i bakgrunden till några ungar drar ut lite dammigt skit från ett skåp. Men jag måste säga att musiken är nice på riktigt och påminner om någonting som hade kunnat vara med i typ Kung Fury. Som de använt den musiken i varenda sekund av julkalendern hade jag nog ändå varit nöjd. Under tiden som gänget tränar på olika jätteviktiga saker som att springa i en cirkel så antecknar pirogen deras förmågor. Ingen vind att ta hänsyn till. Det finns ingen vind inomhus. Ja, hon är fan riktigt smart. De ska öva på att hoppa mellan två plattformar. Och det är inte alls för att det kommer vara viktigt att kunna hoppa långt vid ett pressat tillfälle senare i storyn om man ska tänka shit, vilken tur att de övar på den där grejen som verkar helt onödig. Utan det är, ja, det är exakt därför. Astrid hoppar över utan problem, men när det blir dags för Max så går det inte lika bra. Är du höjdrädd? Nej, det bara snurrar i huvudet och känns läskigt när man är högt uppe. Borde du inte blivit rädd i helikoptern då? Där var du rätt lugn. Det är det som kallas att vara höjdrädd. Max, lyssna. Wow, lite väl harsh. Fatta, får det resultatet på ett IQ-test. Ja, men vad fick jag på testet? Jag är ledsen att meddela, men du har nej IQ. Hoppa! Vad gör han? Jag lämnar några elkablar bland kuddarna. Vänta, va? För att han ska kunna få stötar så måste det vara inkopplade söndriga elkablar. Alltså, nog för att de ska öva inför en livsfarlig situation, men den behöver inte vara livsfarlig redan på övningsstadiet. De går i alla fall vidare till nästa övning. Vi kan överraskas av giftiga gasmoln. Då gäller det att veta vad man ska göra. Masker på! Maskerna på snabbt som fan, ungar, för nu ska jag fylla rummet med cyklon B. Ja. Nej, det är tydligen tårgas, men ändå. Va, herregud! Jag har ingen mask! Gorby, Gorby, Gorby måste verkligen hata Styrgard. Bara kolla på hans leende när hon plågas. Men egentligen, Gorby har ju inte heller en mask, så hur klarar han sig? Ja, oh, fan. Efter det där misslyckandet så tar de en liten lunchpaus. Professor Styrgard sa att det var någon slags rysk mat som astronauter äter. Men tidigare dagar har de fått mycket finare mat. Så varför kan de inte bara skita i det här och ta den istället? För Styrgard är ju uppenbarligen inte här. Gillar förresten att boomiken syns här. Alltid ett tecken på kvalitet. Sen får vi tidernas bästa scen-transition. Japp, tack som fan för det. Vad är det där? Den där är domedagsklockan. Så hon bara har en domedagsklocka stående? Ja, det kan ju vara bra att ha, antar jag. Det är en jävligt lame design också. Man tänker ju inte undergången är nära när man tittar på den. Snarare, det är 175 grader i ugnen. Den visar hur mycket, eller snarare hur lite tid vi har kvar. Något säger mig att den här kommer röra på sig lite när fan de känner för det. Det är ju ett sätt att höja spänningen och ha en bokstavligt tickande klocka i storyn. Men den här är så jävla vag så man sitter inte precis och biter på naglarna varje gång den flyttar sig. De bara slänger in den när ett avsnitt inte är så spännande. Man vet att den visar hur lång tid det är kvar till 23 december när tiden ska stanna. Om ingen gör något så stannar tiden den 23 december. Men den flyttar sig med så ojämna intervaller att man vet inte hur mycket tid varje steg är.
Det finns typ en förklaring på varför det är så långt senare i kalendern, men den förklaringen skapar tyvärr ännu fler problem, som vi kommer till då. Deras sista övning är att sätta upp ett tält. Nej, Max, slås här! Men om det är så... Ja, där tog stormen. Max, två kvar! Jaha, så dog Max nu, eller? Nej, han klarade sig. Det går inte så bra för dem, så Styrgard blåser bort Lima också och häller vatten på Azrin. Och där tog lavaregnet dig. Hon skrattar dock bara, förutom i sista bilden där hon ser besviken ut. Så jag antar att det var så hon skulle se ut hela tiden. Jag tror att ni är så redo som ni hinner bli. Ja, det här kommer ju gå åt helvete, men nu kör vi! Gorby tar en tuff gruppbild på gänget som dock inte kan bli så bra med tanke på att Gorbys hand borde täcka halva bilden. Det här kortet kommer bli berömt. Ja, jo, intalar du dig själv det. Gänget inser dock att de är dömda att misslyckas. Tältet, samarbetstestet, ingen av oss överlevde. Nej, synd. Sen är avsnittet slut. Vi ses imorgon med ett nytt avsnitt där ni bland annat kommer få se Lima lämna gänget och gå med i ACDC. Och Azrin kommer jaga två vikingaspöken tillsammans med David Hasselhoff. Missa inte det. Jag har absolut noll erfarenhet av att jonglera, så där kommer gå skipa. Okej. Okay. Bra bonusmaterial detta blev. Kul. Fattar du? Fattar du? För att det är ju... Kul! Ah!